Hej igen, och idag så kommer jag tillägna detta programmet till min älskade farmor Erna, som då tyvärr inte finns med oss längre. Det är många år sedan hon gick bort. Men igår gjorde jag en reflektion över mitt liv så här långt, och jag vet ju att farmor Erna, hon har betytt allt för mig. Så idag ska ni få lyssna på min fina barndom med farmor. Alltid när vi kom till henne, vi var alltså 6 stycken barnbarn, så varenda gång vi kom dit så sa farmor: åh, nu är det fest! Och sen dukar hon fram, och det var inte det att det var inte stort och flådigt och wow, utan det var att vi var tillsammans. Och för farmor så var det fest, och för oss också naturligtvis. Farmor gjorde allt för oss. Vi var hennes allt, verkligen, när vi var barnbarn. När vi fyllde år, på jular, alltid påsk. Hon samlade alltid familjen. Vi var viktiga att vi skulle umgås med varandra. Och en sak som farmor aldrig har sagt, hon har aldrig sagt: jag har inte tid. Hon hade all tid i världen när vi kom. Jag som då senare i livet har flyttat rätt så många gånger, det är både bra för du rensar, och det är jobbigt att flytta. Men farmor kom alltid med flyttgröt, som hon sa. Och det kunde vara risgrynsgröt, men det kunde också vara blommor som hon hade varit ute och plockat i naturen. Och till julen så gjorde hon kransar, och hon gjorde julkakor, och hon bakade, och verkligen. Min farmor har varit en fantastisk förebild. En annan sak som jag tänker på med farmor, det var att jag tror aldrig att jag såg henne arg och sur, utan ja, hon var alltid här och nu när vi pratade. Vi pratade mycket i telefon, och alltid, min farmor bor då nere i Fränninge, eller bodde nere i Fränninge Wolfsjö där min mamma och pappa bor, och hon bodde i gården sedan om min mamma och pappa, och alltid när jag var hemma och hälsade på mamma och pappa så hade jag alltid en stund över till farmor också. Och när jag senare i livet blev mamma till mina 3 flickor så betydde hon allt för dem också. Och jag är så glad att mina flickor har fått lära känna min farmor Erna. Det är inte så många förunnat att få göra det. En annan sak som jag tänker på, som jag också förknippar med att bli äldre och bli gammal, det är den låten som Kristina Lindberg och Lasse Stefan spelade in för många, många år sedan, som heter De sista ljuva åren. Och jag tycker den texten är så fin, den är så slående. Låt de sista ljuva åren bli de bästa i vårt liv. Och det behöver inte vara de sista åren som blir de bästa i vårt liv, utan det handlar egentligen om att göra det bästa och att finnas där för varandra. Och eftersom jag idag tillägnar detta programmet till min farmor Erna, så vill jag faktiskt uppmana er alla till att ta den där lilla stunden att besöka din farmor eller mamma och pappa eller farfar eller de äldre som finns runt omkring dig. Inte så mycket för din egen skull, utan för deras skull. Därför att när de sätter sig och berättar saker som de har varit med om i sitt liv, när de delar med sig av det och du får lära dig, då växer ni alla. Och du får med dig en historia från din familj, från din släkt, som är din uppgift att föra vidare. Och det allra, allra viktigaste som jag vill föra vidare från min farmor Erna är att försöka att inte säga att jag har inte tid. Utan när barnen kommer så tar jag mig tiden. Och jag ger också mycket av min egen tid till andra för att må bra själv. Så att dagens uppmaning för mig: ta dig tid till det lilla extra som kan betyda mycket för dem i din omgivning, och så också för dig själva. Så att tack för idag, och farmor Erna, jag älskar dig av hela mitt hjärta. Hejdå!